Onsdagen den 9 februari så avvecklar Sverige samtliga restriktioner. Och det är ju faktiskt bara om några minuter. Och detta är ju ett ögonblick som många har sett fram emot. Och vissa, de tänker inte vänta en sekund till. I Malmö utanför KB så har det nämligen samlats en hel del människor. Och på plats där har vi vår reporter Susanna Nygren. Susanna, kan inte du berätta, hur ser det ut där du befinner dig just nu? Ja, jag är utanför KB här på Bergsgatan i centrala Malmö och här är det faktiskt en lång kö utanför och det började samlas människor redan 40 minuter ungefär innan man öppnar och nu är kön ganska lång och ja, det är ju många som ser fram emot att man äntligen ska få komma in och dansa på ett dansgolv. Och har du hunnit prata med någon eller de här människorna som står i kön? Vad säger de? Ja, alltså det är ju flera som aldrig har varit på nattklubb tidigare som är 18 eller 19 år och som under de här restriktionstiderna när pandemin har varit i Sverige så har man helt enkelt inte fått gå ut på en nattklubb. Så det är ju många som säger att det här ska bli jättekul och många tycker också att det är viktigt att komma hit redan idag för att det är något nytt och det är någonting man inte har varit med om på länge. Och jag hör precis här bakom också nu att det är faktiskt till och med några som har börjat sjunga i kön här bakom nu. Det är någon slags allsång längre bak. Så det är glada mina här i Malmö för tillfället. Ja, om du får gissa lite, hur många skulle du säga uppskattningsvis står utanför KB? Ja, det är väldigt svårt att säga. Vad tror ni tjej, hur många är det i kön? 70-80 kanske. Ja, men runt 100 ändå. Ja. Går det runt? Ja, kanske är det 100 pers i kön just nu. Ja. Man ska ändå tänka på att det är en tisdag kväll och för många är det vanlig arbetsdag imorgon. Och det är väl ungefär en minut kvar tills de faktiskt släpper förbi de här första tjejerna i kön. Men hur länge kommer man att hålla den här klubben öppen då i natt? Ja, till 3 är det öppet idag och man öppnar då alltså precis 00:01, alltså klockan 12 då, alltså en minut eller en, ja, över 12 helt enkelt då. Så att det har blivit den 9 februari och restriktionerna släpps. Ja, det är alltså glada mina här utanför KB. Jag kan ju passa på att prata med några av dem som är i kön här om ni vill. Ja, hej, vad heter du? Jag heter Hilla Göransson. Du står alltså längst fram i kön just nu. Varför är ni här allra först? Vi är här allra först att vi kände att det skulle vara längre kö än vad det var. Så att vi passar på att vara här och sippa stå i kör helt enkelt, absolut. Hur känns det att det öppnar idag och att restriktionerna försvinner och nu kan man dansa igen? Ja, men det känns så bra. Det känns så bra att äntligen kunna leva livet helt enkelt än vad man kunnat göra de senaste 2 åren. Att kunna känna att man är mer fri än man var innan liksom, absolut. Och vad ska du göra nu om bara några sekunder när du får gå in igen? Jag ska dansa och så ska gå ner split. Det är det jag ska göra. Jag ska leva livet och jag ska bara dansa, vara med människor. Jag ska leva som jag inte gjort på de senaste 2 åren, absolut. Självklart. Underbart. Nu är det alltså faktiskt dags att öppna här. Ja. Om bara några sekunder så tror jag att vakterna kommer komma här nu och öppna upp för de första gästerna. Och ja, det ska bli spännande att se hur den här festnatten artar sig i Malmö. Där man nu då för första gången kan dansa på ett dansgolv på väldigt länge. Och det är många som ser fram emot. Susanna Hilda, 19 år alltså, som är redo att gå ner i split. Har de sina legitimationer framme då? Är de redo? Det är oklart. Vill jag att jag ska fråga? Ja, men ta och kika. Är de redo? Nu är klockan ändå 12. Faktiskt. Ja, det har jag. Ja, för en skull. Hade ju varit typiskt om du inte hade kommit in. Det har varit jättejobbigt. Då har jag blivit ledsen. Det har jag verkligen blivit ledsen. Alltså. Men det har jag.
Ja, vi får se när de öppnar här. Det dröjer fortfarande något. De kanske är lite ringrostiga här nu när det har dröjt. När man inte har varit, med liksom man inte varit öppen på ett tag. Säkert skull. Ja. Och Susanna, under tiden vi väntar på att de faktiskt släpper in folket nu, så tänker jag att vi kan ju faktiskt påminna om att de flesta restriktionerna, de släpps ju, men alla som är över 12 bör fortsatt vaccinera sig, i alla fall vad man uppmanar till. Och ovaccinerade rekommenderas fortsatt att undvika trängsel och stora folksamlingar. Och hälso- och sjukvården och omsorgen, de behöver fortsätta att vidta riskreducerande åtgärder så länge det finns en smittspridning i samhället. Nu men kommer den första kollen här. Bortsett från det så är de flesta restriktioner alltså borta. Och här ser vi alltså Hilda, 19 år, som ska bli insläppt på KB i Malmö. Och är troligen en av de första i Sverige som helt enkelt påbörjar denna pandemin, eller efter pandemin, med att klubba helt enkelt. Så vi hoppas att den här splitten som hon har talat om faktiskt genomförs på dansgolvet tillsammans med hennes vänner som samtliga är 18 år. Och detta är alltså deras första gång som de besöker en nattklubb ganska ordentligt. Susanna, hur ser det ut nu när Hilda ska få gå in? Ja, nu och det är faktiskt så att folk nästan rusar in här nu. Jättefint. Och vi följer med in här nu, tänker jag. Vi gör vårt bästa för att hänga på, helt enkelt. Ja. Det var rusning här in nu. De första tjejerna kunde inte hålla sig, utan de är igång och dansar. Fantastiska bilder vi ser. Det här är nog vad många har längtat efter. Ja, ni tittar alltså på Aftonbladet TV och vi sänder med anledning av att de flesta restriktionerna, eller mer eller mindre samtliga, alltså hävs officiellt nu onsdag den 9 februari. Och bilderna ni ser här är alltså direkt ifrån Malmö, där de fyra första tjejerna i kön till klubben KB alltså har intagit dansgolvet och därmed är lite av en bildlig konstnärlig porträtt utav att pandemin kanske har fått någon form av punkt. Susanna, det är ju faktiskt rätt få klubbar som ändå har valt att öppna just nu vid midnatt. Du har ju talat lite med KB. Har de sagt varför de väljer att öppna just sekunden det blir onsdag den 9 februari? Hoppas att Susanna inte dansar, men det kan ju vara så att det är väldigt hög musik på dansgolvet. Ja, den här splitten som Hilda snackat om att hon skulle göra när hon kom in. Fantastisk split, ja, av Hilda. Vi kan säga så här att det är glada miner på KB. Och de första gästerna har kommit in. Redan börjat dansa, de rusade rätt in, gick inte till garderoben, utan dansglädjen var för stark. Ja. Och så här firar man att restriktionerna har släppts i Malmö. Susanna, stort tack för att du... Stort tack för att du rapporterade direkt ifrån Malmö, alltså på dansgolvet i KB. Ja, restriktionerna har alltså officiellt släppts. Och vill ni läsa mer detaljerat om detta, ja, det kan ni göra på aftonbladet.se. Men för nu så tackar vi för ikväll.